En försenad start och extrema förhållanden för Virtual 7 Star. Välkommen hit till kontoret. Hela samhället Coast dränktes i ett skyfall. Väderprognosen förutspår vindar på upp till 20 sekundmeter och med tusentals spelare klara för start. Skjut starten upp i 24 timmar. Och en förändring till. Banan ska seglas mot sols. Charles Caudrelier, som skeppar fransk-kinesiska Dongfeng Team, är lättad. Det hade inte gällt hur, utan om man skulle överleva. Till slut gick dock starten i typiskt engelskt väder. Seven Star är på väg i halsbrytande hastigheter måndagen den 11 augusti. Det är första gången nya Volvo Ocean 65 är på banan i en tuff match. Halvvägs leder den franske spelaren Foucault tävlingen runt de brittiska öarna. Men det är inte någon avgörande ledning. Under de följande 48 timmarna skiljer det mindre än en tiondels sjömil mellan de fyra första. De sista timmarna innan målgången är de fem som slåss om totalt seger. Runt Isle of Wight får den sista utmaningen i detta England runt. Banzai 49 TPN sätter det sista slaget perfekt och vinner 2014 års Seven Star före 14 000 andra medspelare.